Jo. Hallå, idag tänkte jag visa er personer som klipper sitt hår utan att gå till en frisör. Jag försöker skaffa lugg och det går så fel. Och så tittar jag bara på den första så... Hey all you cool cats and kittens. Yeah. So I noticed on my last video a lot of you were commenting, oh I wish she actually cut bangs, it'd look great, and so... Säg titta nu. Alltså, det där är så fult. Alltså, hon klippte alldeles fult. Just did a bad thing. Okej, ska vi se. Ooh, fucking spökansikte. Så var det så där. Ja. Minisax. Åh, det här kan jag potatis. Bara sätt bara upp på lite här svansen så blir du så lik. Men annars så skrattar du att någon annan har gjort fel. Och då man kan ta krysset tillbaka så var det. My own face, I didn't recognize me. Whoa. I'm gonna take a shower and see if I feel better about myself. Whoa. I'm fine. Ja, nu ser det bra ut igen. Guys, no. Sorry, Snoopy. You can't go with us. Dogs aren't allowed. So bad. Wow. Det är så bra ut faktiskt. Okej. Min kille klipper mitt hår. Det är långt. Går inte att säga någonting. What? Visst mig trimmar jag lite. Yes, nu ser det bra ut. Just did a bad thing. Just did a good thing. I don't regret. Wow. Alltså det är för tungt. And you're wondering what it is. I'll tell det där you ser what inte I did, bra ut. I did. Good. Nej. Det ser inte bra ut. Alltså alla som säger att de står på panna, det är säkert mobbning. De mobbar dig. Så, lyssna inte på dig. Behåll din stora panna. För du ser bra ut som du gör. Ja, och sen. Du borde inte ha klippt av sådär. Alltså, nej. Nej, det är bara trimma av det. Det kan inte bli bättre. Jag blir inte bättre än sådär. Det blir bara sämre. Look like my mom. Okej. Ska vi se. Går inte att se någonting. Som verkar. Det är så bra. Ja, det blev inte så bra. Åh nej. Kommer skräcken. Oj. Man klippte lite för kort. Så man fick en sorglig musik. Så det är saxofon. Oops. Trimma. I keep a juicy juice, I eat that lunch, yes. I keep that booty booty, she keeps that. So as many of you guys know, a lot of people in quarantine are changing. Do that on camera bags, varför gör du det klockan så på natten? I could just call her. Nej. No. I don't want to bother her. We're in quarantine, she has kids, I don't want to put her on risk. People told me that, so yes, don't do it. Man. Oh my god. Oh nej. There's no going back. Nej, du kan bara klippa bort mer. Klipp mer.
Klipp bort. Like, obviously my bangs are not gonna be this long. Holy fuck. Nej, det är så fult. Too short. Oh. Nej. Det är så kommer hata dig för det där. Och så är det så där tunt igen, alltså det är så fult. I look so good. Oh, så nu ser det lite bättre ut. Jo, lalalalalala, katt med klös. Jo, nu ska jag se katten med klös. Så jag kan lägga upp någon litet kort klipp senare, men det var allt för idag, så vi ses imorgon. Hej då.